Här. Jag tar upp melonen. Aj. Jaha, det var en knapp på. Ja. Här inne, Marcus. Ja, där. Här inne skulle det finnas någon gång då. Som du grävde in i. Ja, som jag råkade gräva in i. Ja. När jag skulle upp härifrån. Nu har jag ingen klinst eller något sånt så att vi kan inte gräva in den. Nej, tyvärr. Men finns det någon? Ja, det finns fönster så här så kan jag fixa det. Okej. Okay. I see. Då kan jag hoppa på de här lilla rören här som håller på och ryker. Rör som håller på och ryker. Ja, varför håller de på och ryker när de inte används? Jag vet inte det. Eller har de illa fått den varma antagligen? Fan, han är kallare va? Nej, det är väl de här blazerosen som kan alltid vara varma typ. Ja, det är därför det går att använda dem som alkemist. Direkt, ja. Okay. Annars skulle det nog vara ett som man var tvungen att lägga i kol också. Mm. Ja, lite mer verkligt faktiskt. Så, nu har jag klinstan. Jag tycker faktiskt att ores, de ska vara lite mer sällsynta. Ja. Helt ärligt alltså. Jag tycker det borde varit mer, att det behöver vara mer ores. Ja, jag tycker järn, det är allt för lätt att hitta. Man kan få hur mycket järn som helst på en liten runda liksom. En gold också. Ja, jag tycker det ska vara lika lätt att hitta, men jag tycker det ska vara komma fler ores som är mer rare. Så att de här är liksom de lätta att hitta liksom. Och sen kommer det ännu svårare än det som skulle kunna göra som teknik pack, typ att man kan göra generatorer och såna här grejer. Så jag tyckte det var skitkul. Mm, ja. Jag med. Men jag tar och gräver in här så du ser. Ja, alltså det är neråt också. Det är neråt. Är det neråt? Alltså du får ju gräva upp taket så alltså, du kan komma in här också. Ja. Så, ja. Jag tror i alla fall att du var här. Ja, jag tänkte... Inte åt det hållet utan... Nej, neråt. Ja, fast bakom dig nu liksom. Nej, inte där, åt andra hållet. Jaha, så. Där, alltså. Jag tror det ska finnas något där. Inte vad jag ser. Ja. Där, kan du ge mig pickaxen? Ja, jag fick en sten. Okej, akta. Men, ja, här var det, okej. Okay. Ja. Okej. Okay. Så jag. Intressant var det. Okej, okay, men vad... Ja, det är bara en... Ja, det är jämtäppt här, så jag... Oj, jävla. Säkert jag som har typ täppt igen där. Ja, jag tror det. Här fortsätter det. Det där är min ugn också. Ja, det ligger cleanstone igen. Nice. Ja, men då så. Kan vi laga det? 24 cleanstone. Men vadå? Nice. Alltså, efter en runda, efter han har varit nere och grävt efter diamonds, så tog vi oss upp här. Aha. Och så hamnade vi här bakom. Och så la du en ugn där. Ja, för att jag skulle täppa igen det här. Jag var tvungen att laga det. Så du bara liksom byggde en ugn on the go. Ja. Ni får ta det upp på det sättet också. Jag måste byta till dirt. Där. Hej då. Så. Och sen var jag tvungen att förstöra, eller jag råkade förstöra den här skylten också. Ja, just det, så var du tvungen att skriva om allting. Exakt som de hade skrivit där. Ja, det här är mycket. Kan du få den skrivstaden? Ja, det är lugnt. Ja, men så. Då fick du den. Nej, alltså jag drar upp igen. Oj, jävlar, nu kommer jag råka ta den här. Nej. Det spelar ingen roll ändå för det. Eller jo, det spelar roll. Det är fast. Så. Tack. Det är inte kul att vara fast här nu. Nej, det är inte så kul. Det var ju en cleanstone vägg där som är ganska smart att ha. För att se om någon kommer in dit. Fick en melon också, trevligt. Jag bara liksom... Åh nej! Nu kommer det börja åska och blixtra här. Marcus, jag är rädd. Jag tycker det är roligt att jag impulsivt försöker gå in för att ta mina items för att kunna ta bort regnet. Haha! Bara, nej, jag kan inte. Oj, då var det. Då ska vi se. Där. Inte där. Där, där. Inte där. Och där. Okej, exakt här jag står nu ska det vara ett golv. Det här trädet ska bort för att det är sånt... För att det är ett snöträd? Ja, det ska inte vara det. Som inte har det minsta mycket snö i sig? Nej.
Vilket träd tänker du? Det är ett stort träd här utanför, precis vid bron ungefär. Ja, det, jag tycker det är kul att det finns ett enda träd av alla de träden på andra sidan, där vid billboarden nedanför där. Ja. Där finns det ett enda tallträd. Ja. Men var det någon som sprang runt och satt en massa säplingsträd som det växte upp typ en hel skog där? Jo, men någon har ju suttit en enda fel säpling. Ja. Det tycker jag är så kul. Är det inte Nyman 021 som har vid det här hotellet tagit en massa sådana träd? Jo. Han har gjort det också. Fast där är det ju till för snyggheten. För han gillar det. Ja. Så länge. Man kan ju ha dem kvar fortfarande. Men nu tar jag bort det här ensamma trädet. Ja, gör det. Ah, okej. Det ensamma trädet. It's no more. No. Det är nästan sorgligt faktiskt. Mm, vi borde ha en minnesstund för Anna. Ja. Nej. Men helt här, vi bygger en gravstena. Har du en skylt? Jag har en skylt. Nu gör det på en gång här. Det ensamma trädet. Bygg den för nära, då kan vi inte göra en sån grav neråt. Det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll. Så, inte. Så. Där, nu har vi... Hej! Satte jag igen här? Så, det är absolut ironiska också. Det är det trädet. Ja, det är trädet som blev av liksom. Vi måste ta bort grenarna, det får inte vara här. Så. Är ni där borta och ta bort det stackars trädet här nu? Ja, han är borta nu. Och han ligger en liten blodfläck här. Han har lagt en minnesstund och grejer nu. Ja. En blodfläck. Okej. Jag tyckte det var kul också att vi byggde graven av honom. Ja. Det är som att när vi dör liksom, så ska de bygga graven av våra ben typ och så. Mm. Blodfläkt ensamma trädet. Men det är så här, det är så här kåda bit typ. Ja. Så här kåda fläkt. Typ. Ja, men då måste jag också vara lite sorgsam här också. No. Vi kan ju så här offra meloner till honom. Träd, de gillar meloner, det vet ju alla. Ja. Så. Mm. De bara slurplar i sig en miljon. Jag känner att jag också måste delta. Kan få staketen ifall han vill också. Han behöver inte, men han, ifall han vill så kan han få... Hej, jag vill ha staket. Hej! Vad håller du på med? Jag behöver inte mitt bygge. Då tar jag miljonerna. Nu vadå, han är ju hungrig ser du ju. Nej! Ja, men då kan jag ta hans blodfläck, eller hans kolabit också. Hans kolabit. Koda. Eller du kanske vill kalla det för grisfläck. Ja, då måste vi ha något speciellt material där i mitten också. Vi behöver en träkloss. Utav han. Nej, men vi behöver sån mörkt trä. Okej. Okay. Har någon något mer mörkt trä? Nej, en pumpa. Det är hans huvud liksom. Har någon en workbench? Ja, jag har en workbench. Släng ut en workbench. Plonk. Ska du crafta ett mörkt trä nu? Nej, jag ska crafta ett speciellt block. Det här blocket. Åh. Oh. Oh. Guld! Jag tror det var glowstone först. Nej, glowstone dyrt som fan. Guldblock, det är alltså billigare. Ja, typ. Guld, det känns inte värt något. Hur mycket guld som helst. Vi behöver det till Raider dock, men det är bara 9 guld. Liksom. Ja. Det ensamma trädet. Vänta, har du staketet? Ja. Jag måste bara testa en grej. Vad ska du göra? Det här att göra? Ifall man gör så här nu, kommer det här sitta ihop med? Nej, det gjorde jag. Nej. Och så ett träblock där. Eller ett helt block rätt sagt. Samma block. Ett Yay. Och så regnar det också. Det kan inte bli värre stämningar. Ja, men det står ju det är natt också. Bakgrunden. Det står bra huff, ja. Ja. Det ordnar allt. Det är roligt för att det här kan man ju ta som två liksom två hoar så mot varandra. Ja, det är han sant. Och så gnistan emellan. Ja, gnistan här. Det skulle passa bättre med glowstone då egentligen. Ja. Då blir det den där gnistan. Det ensamma trädet var en My Little Pony fan. Ja, egentligen. Det var alltså hans högsta önskan. Ja.
Eller vadå, det är ingenting som han liksom har sagt att han vill göra. Hur kan det vara hans högsta önskan? Alltså, hans högsta önskan är att få bli en ponny i hans nästa liv. Ja, precis. Det finns ingen som heter så. Helt utan det passar ju in. Det finns ingen som heter så. Det är antingen så eller så här. Ja, det ser bra ut. Vilket tycker du ser bättre ut? Faktiskt det där med trä, så det här är lite mer annorlunda. Det känns som att alla gör så här. Okej, men det här är också trä, vet du. Men alltså, det är plankor. Ja, men det är... Vilken ton du hade på det här, det här är träd, medan det andra är trä. Nej, det där är trä och det andra är plankor. Ja, fast det här är trä och det andra är inte plankor. Han, jag tror inte ens han vet att vi spelar in. Ja, nu hoppas jag att han vet i alla fall. Vill vara bort. Ja, då får vi bo här då. För jag har en liten luffare som inte har något hus. Ah. Alltså jag har ju faktiskt ingen hem egentligen. Jag har bara en shop som jag inte ens har en säng i. Men du har ju ett hem där borta, ett tegeltempel. Ja, men... Vill du komma dit och se hur det ser ut eller? Det är som att någon har liksom varit och rånat typ. Vad är du som rånade? Ja, men det är helt övergivet där. Ja, nu ska jag kolla hur... Mitt tempel ser ut. Ja, det är ganska messed up. Ja. Jag har faktiskt några saker som är lite värdefulla i det här huset. Mm, då finns det säkert någonting kvar att råna då. Här är fler gravar. Ja, det gör det. Alltså, jag har aldrig blivit... Kolla, ser du hur det ser ut här? Det är liksom... Ja, det är bara som att någon har gått in här och typ... Jag bor inte här! Vad står det? Jag bor inte här! Är det du som skriver det? Ja, det är det säkert. Men du bor ju här, vilket säger du inte bor här. BAM! Ja, vad är det där? Ja, men nej, förtjält. Varför är det hål här? Alltså varför har du så jävla stark för gitarna? Nej! Men det är inte farligt, jag lovar. Nej, bara 30 sekunder kommer bli nästan dö som fan. Ja, men du kan ju få en sån här hjälpdryck här, du gillar sånt där. Det här är ju bara snabbhet. Ja, men du älskar snabbhet. Vänta, jag måste stapla mina burkar på. Nej, nej! Alltså, jag spawnade refill, jag lovar. Så, det har öppnat. Dörrar? Nej, det gjorde jag inte, men jag låste in honom i dörren. Ja, så att jag var fast i. Men om du spawnar i refill, gå och lägg dig. Jag vet, men meningen var att jag skulle stanna i refill. Men sen bara, nu ska vi spela in, så nu ska du till Avalon. Okej. Ah. Det är snabbhet ju, det kan jag ta. Ja, jag var nära på att ta dem, men jag kunde inte. Jag såg det, det var just därför jag tog dem. Oj. Nej, här får du en. Om du undrar det här hålet så var det för att 302 Death, han ville döda mig en gång och då flydde jag här. Aha. Så jag bara kapade mitt hus på mig. Så du har liksom förstört huset lite här och var för liksom situationer du har hamnat i detta huset? Typ. Är det inte att din koppling här inne går direkt in i min... Jo, ifall du har en pickaxe. Ja, det här. Ja, paja den här väggen, förstör den. Okej. Okay. Ja, här är jag. Oh, helvete. Och det här är inte lika mess som min gegga, bara så du vet. Nej, ja. Här kan du gräva in. Ja, du behöver inte gräva in här, för här är mina bokhyllor. Ja, just det, är dina bokhyllor. Ja, det är mina bokhyllor. Just det. Det här är nog... Jo, jag kan gräva in här i och för sig. Ja, här är det öppet direkt ut. Bara ett block kvar. Jag har så här grafikbugg också, så jag ser ut till andra sidan berget. Shoppingdistriktet där borta. Song of Storms har vi här också. Hopp ner. Oh, jag bara såg hur benen knäcktes. Ja. Här ska du inte fixa den här så att du, nu kan du ha blocket emellan. Ja? Jo, jag ska fixa det, men jag har inte varit här sedan dess. Får jag fråga varför du har träblock på två noter? Alltså det är det, för att man, när man inte kunde lägga half
ovanpå. Så för att de här ska ligga i mitten egentligen, på de här träblocken. De ska ligga emellan helt och hållet. Och det kunde jag inte, för att det fanns inte upp- och nedvända house-step. Och då fick jag markera det som att det är det i mitten istället, så att det nuddar de andra två. Men kunde du inte haft det här liksom ett steg högre, bara det blocket som ska sitta där? Och så hade du det här också ett steg högre, det längst upp. Ja, egentligen. Men nu gjorde jag inte så. Det är mitt argument. Jag gjorde inte så. Okej. Okay. För helvete. Bara, att det finns ingenting som heter så. Det finns ingenting som heter så. Ta för helvete inte sönder sängen, bara för att den har jag haft sen jag flyttade till Avalon. Kan inte sova. Är det där du har sovit hela tiden? Alltså, exakt, jag själv har inte en egen säng, så jag har ju bara sovit typ i alla andra sängar liksom. Men Petsson. Om jag skulle byggt ett hus till i shopping eller i findistriktet, skulle du vilja köpa det då? Nej, jag bor ju ändå i min shop liksom. Nej, du vill bo där. Alltså jag sover ju där bland annat. Nej, du vill bo där. Lotter. Nej, det vill jag inte. Kom igen. Jo. Nej. Får du för en silver? En silver. Tänk dig så mycket ledigt. Vad skulle du köpa för den slanten? Typ en femtedel av en snabbhetsduk. Okej, du kan få en här. Ja, men jag hade plats för den. Jag får slänga ut. Nej. Sen vill du ha tillbaka 4/5 av den också. Okej. Okay. Ja, jag tänker hjälpa dig att lägga golv där inne. Jag dricker en del av den. Så, nu får du resten. Nu är du ditt saliv och grejer på den. Ja, det, jag vet att du gillar sånt. Ja, det är min favorit. Vad ska du ha för golv här? Vanligt trä, inte. Så, jag ska inte ha så sandgolv. Nej. Åh, nej. Vi kanske gör iron ore. Så där golv gjorde jag en gång i tiden. Det blev inte vackert. Nej. Du ser ut som liksom någon har suttit fast massor. Där så. Tog min sån armslut. Kan jag ha redstone golv? Alltså jag vill ha en som man kan ha redstone block. Varför? Alltså. Jag vet inte varför, jag vill bara ha det. Ja, ett redstone-block, då är det att powerar man det så powerar det åt alla håll. Det blir som en lampa, fast den powerar verkligen åt alla håll. Ja. Som en fackla alltså, fast den powerar också underifrån. Ja, det är precis som ett helt annat block, bara att man slipper ha repeater. Facklor, de powerar ju bara bredvid och över. Ja. Men när man powerar in i ett block med en repeater så glider den åt alla andra håll ju. Ja. Fönster här. Är det någon annan inloggad? Nej, det är bara vi. Bara vi, pågår loggar ut igen. Men det var bra, för annars skulle det laggat massor. Du vill inte ha den här. Oj, ja, jag tänkte först, vad fan är du sönder i ditt kök? Jag bara, aha, det är bron. Ja, bron ville flytta in här. Ja, jag får flytta köket till andra sen. Då har du tårta, den tror jag. Det är din fortun. Pierre, vill du ha den här drycken? Vad är det för något? Det är snabbhets styrka. Jag litar inte på dig. Okej. Okay. Yay. Oh, du var nära. Missa. Du missa. Okej, okay, bra, för jag har en till. Nej. Måste hitta en Fast ko. Nu har jag ingen mer. Du måste hitta en ko. Ko? Ja, för att mjölka den och dricka mjölk. Så mjölk, det är så här läkemedel. Egentligen. Det är det. Ja. Ja. Majelin, hon har kor. Ja, det är, jag är redan på väg dit. Det här huset är ganska likt det här huset ändå. Ja, det är, jag försöker få det någorlunda likt bara för att det ska hålla samma grej. Så fort vi flyttar till Avalon, då börjar alla köra det här med trappor och släps kring huset så här. Ja.
fast jag tror inte jag ska ha de här faktiskt. Jag har inte kört det med den här gången faktiskt. Men bara för att bryta. Man vill ju komma på andra kreativa sätt att använda de här slabs och trapporna på. Det känns som så fort man kommer på ett sätt, nej, då kör man det sättet hela tiden. Jag vill inte köra med det sättet hela tiden. Jag gillar dock att lägga så här block mellan två trappor och sådär. Det var inget litet rum hon hade här, det var jättestort. Nu måste jag komma och kolla vad hon är på med. Hon har byggt ut massvis här ju. Ja. Måste ta och lägga bort mina snabbhetspotion och min snabbhetslåda. Borde det, ja. Här har vi tårtor. Kom här och kolla. Ja, hon kan ju lägga dem nu på... Nu kan vi se hur tårtor ser ut underifrån. Yay. Det var tråkigt underifrån. Prickig. Men kom ner och kolla. Först så har hon sin enorma wheat farm här. Ja. Och sen här har hon byggt ut. Jag gillar verkligen det här när man har gjort så här. Det här är liksom, man får en gammal mining-känsla med det här. Mm. Att det är så här träväggar. Ja. För det är så det är egentligen. Ja. I alla fall träpelare som håller upp allting. Ja. Här har hon massor som är lådor och just massor som är kor. Jag har inte sett det här förut. Ja, det har jag sett. Jaha. Ska inte släppa ut korna. Nej. Håller nu på er där vid himlen om man säger så. Ja, precis. Ja. Hon köpte en massa Google av mig för det. Aha. Jag visste inte om att hon hade gjort det i alla fall. Det hade hon även när hon inte hade byggt om huset. Jaha, jag visste inte. Jag visste att hon hade en liten wheat farm under här, men den måste hon ha byggt ut. Känns som det i alla fall. Maja bageri. Ja. Mm. Massa kusser här. Må. Du fick hon ner. Hon drog in två kossor och så. Ja, två kossor, det förstår jag, men du fick hon ner dem. BB, jag måste gå och dricka vatten. Okej. Okay. Mm. Jäklar, hur mycket lådor hon har. Använder hon verkligen? Har hon en låda för varje objekt? Jaha. Eller typ hälften. Eller 80% av dem är ju tomma. Hon har väldigt mycket socker. Hon sprang omkring och helt plötsligt gav hon Danne 7 stacks med socker. Ja, jag vet. Hela huvudet blev fullt. Det var helt random. Ja, alla är typ så. Okej, okay, men jag ska nog ta och avsluta online-spelet här. Nu får jag lust att bygga hardcore-style. Ja, det är det. Du kan hålla upp grinden så jag kan putta in Danne-bankorna. Ja, men den öppnas ju så fort du nuddar om... Ja, just det, var först blivit där. Men... Ja, Ko, han kommer komma in snart. Okej. Okay. Nu börjar det oroa er. Svårt. Han står inte i väggen. Dead. Ja, men jag tar avslutas att vi hörs i nästa online-avsnitt, så... Hej då! Hej då!